vi kör är ju då vilt. Alltid när jag lägger upp någonting så är det på vilt. Och idag ska vi laga lasagne. Färs som jag har tagit från rådjur. Malt ner detta med min KitchenAid. Färska lasagneplattor. Som man kan göra själv eller köpa. Cirka 20 minuter sen är de ju färdiga. Ganska gott med färsk. Det blir ju en helt annan sak. Min fru är vegetarian så henne kommer jag hjälpa med att hon ska göra en sån här liten grej sidan om. Där hon har rensat fram vad jag ska skära till henne. Och så vidare. Men jag ska då göra allting mitt från grunden. Jag kommer köra med en bechamel som jag köper. Och sen blandar jag in det med krossade tomater. Jag kommer ha i jalapenos. Sen kommer jag blanda det med lök och morötter. Så det är det vi har att säga fram emot nu. Så kommer ni kunna följa hela processen om ni vill. Så, då jag börjar med att fixa löken. Det är bara att hacka den. Jag brukar tärna lite så här. Behöver inte vara de perfekta bitarna. Ska vara lite gott ju. Så, hacka fingrarna bara när ni gör detta. Har ni jakthundar som mig så får man tänka på att inte tappa lök på golvet. De blir inte så bra på lökhundar. Så är det. Jag kan säga att hunden är här och sniffar under mig. De älskar mat. Nu har jag gjort löken. Den kan man snart börja fräsa. Det jag kommer börja med nu är att sätta igång pannan. Så. Det ska bli jättevarmt. Hej tjejen. Hej tjej, vänta att det är lök. Jag visar vad jag menar. Där är hon. Vad är maten? Vad är det för mat du gör? Nej, de här goa hundarna. Så jag kommer börja med att fräsa till och bryna till detta. Så att det kommer smak. Löken in där. Sen ska allting in här. Blanda in med bechamel, in med krossade tomater. In med morötterna och sen tar vi det därefter. Medan vi väntar på att det ska bli varmt där borta kan jag ta fram och fixa morötterna. Då är det bara att få bort skalet om man vill. Man vill göra på olika sätt. Jag gillar det snabbt och enkelt. På något sätt. Gör vi hennes också här. Då kommer frugan komma sen säga exakt hur hon vill att jag lagar det. Så att det blir efter hennes smak kan man säga. Jag har börjat lära mig att göra vegetariskt också. Men det är lite svårare. Det blir inte lika mycket gratis smaker som man får av viltet exempelvis. Kött tycker jag personligen ger karaktär. Det börjar bli varmt. Peppar förbereder jag lite här också. Jag gillar färskpeppar. In med det. Så är det korn. Så det är korn jag menar, färskt. Mortla. Finmalt, så att det är bara att stå tills man tycker att det är. Så ser det ut när det enligt mitt nöje. Fint och malt. Nu är det ganska varmt. På med viltet. Det är den här skarpa, goda smaken av ekologiskt kött som är så gott där. Samtidigt som vi gör detta nu
Väntar vi på där ju. Samma. Dela ut det lite. Så. Det gillar jag faktiskt att salta till det redan nu. Jag vill sätta smaken. Åh ja. Det smakar. Det är så gott. Lite peppar. Och brukar jag köra in löken. Ska vi ta det lite närmare så att ni också ser. Så rött och fint det är när det är vilt. Det är... Ja. Jag lovar, och detta är inget jag skojar. Detta lovar jag alla. Vilt är det bästa man kan äta om man kan få tag i det. Så därför brukar jag säga, börja jaga. Ni kommer ha ett väldigt gott kött till era barn och till allt och alla. Nu, bechamelen. Häller vi bechamelen här. Hopp. Så. Och så blir det tomater krossade brukar jag välja. Sånt, halva kanske. Och nu byter vi bara så. Ser det bara ut så här. Inget speciellt. Nu kör jag in köttet. Och jag vill inte bli av med det här goda. Vad gör jag då? Jo, det är faktiskt ganska enkelt. Grädde. Så vi får med allt det goda in här. Man vill inte bli av med smak. Och så vill jag ha det lite grädde-aktigt också. Så. Skrapa. Så att du får med allt. Det är järn. Det värsta du får från den här pannan är lite järn i kroppen och det vill vi ha. Järn är inget fel. Skrapa av detta. De är alltid goda. Så. In med allt där. På med denna kastrullen där. Detta ska koka nu ett tag. Nu ska vi smaksätta den. Kokar det på här ju. Sänk hastigheten. Temperaturen med. Sänk temperaturen. Det vill jag vi ha in nu. Nu vill vi ha in morötter. Så. Och då kan man göra lite olika hur man vill. Jag brukar dela den i mitten. Jag vill att de ska bli ganska färdiga sen i ugnen. Jag vet inte att det ska... De ska inte vara för stora, utan bitarna ska bli färdiga och mjuka. Det är det goda för mig. Vad jag vill ha från morötterna är själva sötman. Morötten har en jättegod sötman. Så in med detta så här. Salt. Salt ger smak. Vill man inte ha för mycket salt när man är lite äldre och blodtrycket går upp och så. Då kan man hoppa att ha för mycket salt och välja något naturligt preparat istället för att få det saltare. Jag vill ha mycket salt. Än så länge funkar det för mig.
Vad vill jag ha in nu? Lite tabasco faktiskt. En gammal sak som man har glömt. Jag har inte glömt den. Jag gillar den. Lite rödvinsvinäger vill jag också ha i. Det ger en sylta lite här i det hela. Som jag gillar. Och så blandar vi upp. Och så ska vi in med peppar. Och där är jag efter smak. Så. Någonting för min smak. Så. Ska vi bara låta detta koka i 5-10 minuter. Och sen så ska vi in med det sista ingrediensen som jag brukar vänta med sist. För det är ingenting som man måste stressa med. In. Utan det är champinjonerna. Här kan man också göra hur man vill. Jag brukar bara skära till dem så här. Lite. Alla gör vi olika. Så ni ska göra hur ni vill. Jag vill bara visa hur jag brukar göra en god lasagne på vilt. Det är målet med videon idag. Och 80% av ingredienserna som jag har här idag är ekologiska också. Så det är inte mycket gift som vi får i oss via att äta vilt och tänka till vad man köper. Och man kan köpa billigt. Man måste inte, som folk säger, men har man inte pengar så kan man inte. Jo, man kan. Man måste bara tänka. Gå till affären. Titta vad det finns där. Vad har jag hemma för kött? Jo, jag har allt möjligt kött. Ja, okej, då kan jag ju välja vad jag vill tillaga och då kan jag tänka vad jag ska handla. Och då kan man ta det som är på rea den dagen och så gör man något underbart med det man har. Nu ska ni se på... Och så kommer den här sista ingrediensen. Lite smak från jalapenosarna. Detta brukar jag finhacka. Ibland kan man också, om ni vill... Det glömde jag idag att köpa, men om ni vill, chili, det är underbart till detta. En god, fin chili-frukt. Så, då har vi allt. Och in med det. Så. Till. Och så här ser det ut. Sen ska vi göra lasagne, vet du. Så, då har vi kommit lite längre i processen. Jag vill inte plåga för mycket. Nu har det kokat upp. Så nu är jag ganska nöjd med hur mycket det har kokat här. Nu ska vi skapa lasagnen, tänkte jag. Vi lägger det här, grabbar och tjejer. Där ska ni få vara, tänker jag. Får se om ni tycker att, om ni håller med. Ser ni allting där? Tar jag fram det jag tycker att man ska laga saker i. Ja, då ska vi se. Fram med lite. Någonting att få upp allting med. Där har vi den. Den är färdig där. Jag ska göra en smart sak att smaka av. Så att vi vet att det är gott. Underbart. Satan. Förlåt, jag svär. Det var starkt. Det var gott. Då har vi det färdigt. Så. Det börjar med alltid med i en sån här. Hela ut. Så är regeln. Som min mor har lärt mig. Så jag fortsätter. Hon brukar veta hur man lagar mat. Den gamla jackdamen. Lagar du all mat för farsan, kan man säga. Han sköt och hon lagar. Och så sätter vi fina plattor nu. Så. Och sen fortsätter vi.
fortsätter vi med plattor igen. Färska plattor kan ju gå sönder, det är ju ganska färskt. Så är det. Snyggt, om man får säga det själv. Då tar vi en extra där faktiskt. Och så fortsätter vi. Jag har inte pratat idag om vad vi ska ha för... Putta in lite så här. Så. Det kan vara lite god ost också. Vi får se lite hur det börjar bli här. Lite så. Kör vi en platta till tror jag faktiskt att vi gör. Vill du ha färska plattor min underbara fru? Då löser vi det. Kan vi bara köra lite till oss själva här nu. Så ger vi resten till min underbara fru. Så. Något sånt. Ska vi se hur många hon behöver. Hon behöver ju ha. Så många behöver hon ha. Så gör vi så. Så det sista. Ta med allt. Nu ska den här vara inne kanske 20 minuter ungefär. Cirka. Och sen ost på den. Så. Underbart. Så ser den ut. Nu ska den in i ugnen, 20 minuter, på med ost, sen är det färdigt. Jag lovar att ni kommer tycka det är det godaste ni har smakat om ni provar att göra det. Medan vi väntar på att... den är inne i ugnen så gör jag faktiskt en förrätt. Förrätten är enkel. Tomater. Riva dem. Och här är det verkligen att man skivar, ska man säga, stora, fina bitar. Det är lite slöseri kan vissa tycka. Jag ska visa sen varför man gör det. Den kan ni göra hur ni vill, som jag brukar säga, alla gör på sitt sätt. Det är som med jakten. Det finns inte en rätt sätt att passa, det finns mitt sätt, så sen får alla göra på sitt sätt. Det man tycker är det bästa. Tar man två tallrikar, för här i hemmet har vi två som ska äta detta. En i mitten, tomat. Och sen fyller man på runt om, så här. Ni får se exakt hur jag gör. Lite så brukar jag göra. Så, så. Ska ni få se, där fattas det, så får vi göra en till då. Det blir cirka, om man vill ha jättefina skivor, det blir cirka 4 per tomat. Något sånt ungefär. Jag får följa med och titta lite närmare. Man kan dra ut det lite så här om man vill. Men ungefär något sånt. På alla fyr. Så. Yes, och sen går vi vidare. Tar vi fram huvudingrediensen till detta då. Vad är det tänker ni? Vad är det? Jo. Det är något som heter burrata. Så. Jag ska se här så att jag slösar på tomaten. Det är faktiskt lite slös idag, men det ska bli rätt. Ja.
Så ser det ut. Släng det andra. Så, nu är det nästa färdigt. Som återstår på denna rätten. Mycket salt. Så. Saltar alltid mycket burratan. Detta är färsk ost från Italien. Saltar den. Och det viktigaste. Detta lovar jag är asgott till denna rätten. Var inte rädda för att överpeppra den. Det går nästan inte. På något sätt så blir det alltid gott ändå. Så. Jag kan säga förrätten är färdig. Vi får se hur den ser ut. Man kan ha någon brödbit till. Eller oliv eller någon paprika fylld med ost. Eller ja, man får göra lite hur man vill. Men här är förrätten. Jag visar lite bättre ljus. Så ser den ut. Och där inne är det färsk ost som bara kommer att smälta när man äter. Nu tar vi upp lasagnen och nu ska, vad heter det, osten på. Ja, kan ju välja vilken ost man vill ju egentligen. Det är också en smaksak kan man säga. Då ska osten på här ju. Jag använder mig av en ost som heter Tex-Mex. Den är god. Man kan använda sig av cheddarost om man vill ha mycket mer ost. Smak och så vidare. Så, någonting. Spara lite till frun, annars har jag nog tagit allting. Jag har nog tagit med osten detta. Ja, då så, in i ugnen en liten stund till då. Oj, nej, skoj. Titta, nu blir gott. In med. Så. Den var där inne en liten stund till. Nu tror jag att det är färdigt. Åh gud, lite till. Men nu är jag nöjd. Nu ska den ut. Så gör jag en lasagne. Ja, prenumerera längst ner här. Om ni tycker att jag gör mat bra. Eller om ni vill följa mina andra kanaler. Tack. Snälla, följ mig.